Alla är någon på speedrunners. Fan är speedrunners? Stave Maestro. Revenda och whatever. Stave Meister. Stife Maestro, Hoffmaestro. The Stiff. Stife, är det du som har bandet Steff Maestro? Stuff. The Stiff. Stoj. Alla är du med Stave? Stifko. Chilla, jag kör hardstyle. Stamin. Stifko. Staff. Mar. Vad var det Björn kallade det då? Stifko. Han kallar alla jag ska. Stiffis. Och Daugis. Stafiski. Stafoski. Stastiski. Staffenska. Staffenskarista. Steffis. Snåla. Jag tror han kallade det Steffis. Steffis blir kallad för Steffis. Steffis och Daugis. Steffis. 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 Steff, Steff. Steffis. Steffi. Steff, Steff, Steff. Steff. Steffi. Stiffan. Kom, ska jag ta lite bara. Steff.